Mia är lite idiot, så du som inte gör video. Ja, det här är min lilla syster Mia. Jag skojar. Jag älskar dig. Jag hatar dig. Ah. Vem har gjort de här två grisespåren? Det vet inte jag. Men nu ska inte vi babbla bort allting. Åh, en pissemisse! Det finns väg där. Hallå. Tja. Vi sitter i någon sak nu. Jag vet inte vad det kallas. Men... Aj, jag menar. Ja, men ja, det är några andra som jag har. Aj, aj, aj. Nu börjar vi filmen. Så, nu kör vi. Vad ska vi göra, Lea? Jag vet inte riktigt, men rutschbanan kanske är en bra idé. Det kanske blir roligt. Kom, Lea. Fem minuter senare. Två dagar senare. Död flicka hittad. Lekplats. Åh, nej.